Hej och välkomna ska det vara till ett nytt LTS-avsnitt på min kanal. Jajamän. Varför är det natt? Det vet man med, inte. Med bestämda steg så valde jag noon och ändå blev det natt. Du valde? Oj, jävlar! Det var det någon som krockade med dem, den första de gjorde. Hej, Whippet! Åh, jävlar vad nära det var. Det här är loopers versus snipers. Åh, jag såg inte vägen! Och det här kommer ju vara jättesvårt. Ja, jag... Oh, jag herregud. Såg inte vart man skulle åka och åkte ut. Åh, jag körde in i någon, helvete! Ursäkta språket. Jag körde in i någon på fucking rampen. Ja, ja, det gjorde jag med. Också. Ska vi gissa vem det var jag körde på i rampen? Ja, gissa. Karven. Oh. Vi åkte jämsides och så blev jag rädd. Det vidriga var att jag körde på någon som stod still mitt på banan. Oj, jävlar, jag dog. Vad långt det var till ja, dem. Ja, det är jättelångt till dem. Jag kommer dö här också. Jag trodde man skulle flyga ut ur loopen och på dem. Men det gjorde man inte. Jag ramlade ut. Den här var ju svinsvår. Den här kommer vara svår för oss sniper, eller för oss... Jag är nästan framme! Nej! Oh! Det är ju nästan så jag kan garantera att vi kommer att förlora hela matchen eftersom vi fick börja som bilar. Ja, du menar så. Ja. Däremot räcker det att ett par tre stycken kommer fram. Så kör man ju ner alla. Ja, det gör det. Jag tror man träffar en hel drös då. Därför borde vi... köra samtidigt i led. Precis. Åh, oh, jävlar. Om det inte blir en trasig bil som står mitt i vägen. Exakt. Om det inte redan gör det förstås. Jag körde väldigt rakt när jag dog. Oh, där ligger en bil. Där ligger en bil. Och där dog jag. Och där dog du. Fuck my life. Majoren pick off mig. Den här kommer bli väldigt svårt för dem som kör som är loopers alltså. Oh ja. Oj, jävlar! Vilken smäll! Vilken jävla smäll! Han måste ju haft en trasig bil alltså. Det är, ja. Loopers versus snipers alltså. Ja, men då får vi göra så nästa gång att vi tar ett led. Att vi... Wow. Att vi tar tre... Att vi tar, försöker åka först vi tre då. Så bara åker vi rätt fram. Och så får de picka av och sen efter den. Men då har vi i alla fall fått ner ett par stycken. Ja, och försöka precis. Och försöka sladda när man kommer dit. Jag kom på en sak. Exakt, men det var omöjligt. Vad händer ifall man backar fram? Centorno och backar. Ja. Fast då kanske de hinner spränga bilen innan man är framme. Det vet man inte riktigt. Du lär inte kunna vad heter? Oj, jag har bara 12 skott. Jaha. Lär inte kunna komma genom loopen på backen. Nej. Nej. Ja, det tror jag faktiskt inte. Fy fan vad mörkt det är. Det är jättemörkt. Nästan. Ah, men så ställer sig någon framför mig. Vad är det här? Försök stå still. Men gå inte framåt. Men vad gör ni? Stå stilla människor. Så länge de inte kommer hit behöver ni inte röra på er. Nej. Oj, vad någon. Kolla i luften. Vad är nästa flyger? Där kommer han. Fan. Här kommer nästa. Oj, han flög ut. Men är det någon som tar däck? Oh, jag försökte få han i luften där. Är det någon som tar däcken så att de bara flärpar ut, eller? Om man tar däcken så är de ju rätt så rökta sen. Tror jag. Finns det fler vägar? Nej. Nej. Hörde någon under oss? Fan, jag hinner inte skjuta dem, vet du. De dör innan... Inte jag heller. Jag tror jag skjuter ett fem skott, missar och sen är det kört. På andra skottet är de redan döda. Ja, typ lite så. Ja. Tror du den där vägen? Han är här nere. Är det den sista gubben vi har? Nej, nej. Det är fler kvar. Det är Nixa. Oj, där kom någon och flagg. Pulsa. Där kom Pulsa och flagg. Och där var... Nej, jag har skjutit 10 skott. Jag tror inte att jag träffat någon. Nej, jag har verkligen inte träffat någon. Kanske jag träffar någon. Nej, det var nog någon annan som... Blockering nu. Ja, det ligger en bra bil där mitt i vägen. Oj! Oj! Det är omöjligt för de som kör bil ju. Det skulle ha varit pistol eller någonting här istället. Det var lite imbalanced. Och det här är ju heavy sniper också. Det här är jättesvårt för de som är bilar. Oh ja. Oh! Nej, alltså körde han då av! Det var nog närmast hittills. Ja, det var ju nästan så att jag ville att han skulle komma faktiskt.
För då får man en liten strimma av hopp. Vackert, inte putta ner mig då! Sagt. Kan man? Det hade varit någon som tryckte till mig så jag höll på att ramla ner. Jag såg att du hasade runt. Ja, inte hasa med mig. Nej, men det är sjukt vad snabbt de dör. Ska vi spränga bilen? Ja, det var det. Och så laddar jag om med det. Den där bilen alltså. Den där bilen. Varför går den inte sönder? Jag vet inte. Den går nog sönder, men den sprängs inte. Redan? Nej. Han dog precis i den. Och så laddar jag ju om när det kommer någon. Även Nixon. Var det någon skott kvar? Ja, det hade jag. Tog han vägen. He's gone. Han har punkat, det hör jag. Det hör du, ja. Jag gillar att man hör med siktet. Det tycker jag är jättetrevligt. Ja, så gör man det? Ja, zoomar du in på någonting så hör du det. Åh, herregud. Så jag hörde att han hade punkat. Oj, assisted kill fick jag här. Nice. Varsågod. Men hur fick du... Nu var va? Han där såg inte ens jag. Ja, han sprang, han zigzag över marken och sprang. Och varför? Jaha. Ja, det vet inte jag. Kom igen nu då! Kom fram, lille vän! Vem är det som är kvar? Är det Riksa, eller? Ja, jag tror det. Jag nu sprängde sig bil. Så länge. Ja, det är jag. Där kommer han! Nu jävlar. Och nu laddar jag ju om. Där, ja! Aha! Oh! Jag fick inte en enda kill. Ja, det fick jag inte jag heller. Jag fick en assisted. Åh, jävlar! Det här kommer bli helt omöjligt att vinna för oss. Eftersom vi fick börja som oj, fyra bilar. Kills! What? Humpy bumpy, ja. Ja. Herregud. Man ska aldrig säga aldrig. Nej, det ska man inte. Nej, verkligen inte. Men man har ju suttit i tajtare situationer i sitt liv, va? Det var ju en gång när jag jagade pumor i Peru. Som... Det har du gjort, ja. Alltså. Nej, det var... Jag var nära att dra någonting nu, men jag skiter i det. Jag menar bergslejon, alltså. Jaha! Så finns inget annat slutar. Fast jag har aldrig varit och jagat bergslejon i Peru. Nej, det var inte, det var i Norge du var. Just det. Skulle vi ta och köra den här grejen nu, eller? Ja, risken känner jag är att det kommer bli trafikstockning nu i början. Ja, men vänta lite. Nu. Nej, då, men kör Arin bara, kör! Oj! Nu står du och väntar. Softis, du får köra framför mig. Var är figgen då? Kör framför jag mig. Är framme. Jag har en FFS bakom mig och en FFS framför mig. Jag missade loopen. Folk står stilla och väntar. Det blir på alla här nu. Ja. Men om vi kan åka alla nu då? Ja, men vi försöker med det. Jag har ju offrat mig här redan. Ja, men det är bra. Det är bra att du offrade dig. Jag dog. Det är bra. Eller det var inte men bra. Men det var ingen bakom. Nej, åh jävlar, vad gör jag? Jag börjar om här då. Jag åker ut ja, och så kör. Ja, men börja om kan du ju inte. Ja, det är ju för sent nu. Nej, jag nu menar... Har du förstört allting. Nej, det var våran jag kom, du står ju kvar här borta. Nej, men jag landade ju där precis. Jag åkte ju i loopen. Jag är ju död och spektator. Ja, aj. Det gör du rätt i. Rätt i loopen. Oj, där dog jag med. Dra mig i arselrövet. Du ser. Oj, vad otäckt. Arselhåret menar. Hålet? Håret, för fan! Jaha. Hur ska vi kunna vinna det här? Vi fick ju börja som sketa bilförare. Mm. Nej, det går inte. Ja, vi får lägga våran trust in Robban 5052 här. Va? Ja, Robban 5052 heter han här. Oh. Ingen som heter så. Jo, han dog nu. Det säger bara splatt. Det var ju någon som hette bla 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 0505. Ja, och Robban 52. Det såg inte jag. Nej, men vad fan. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Vi är tre kvar i våra team. Det här är ju, oj. Ja, 3-12, så det blir bra. Åh, vad snyggt! Jävlar. Jävlar, vad snyggt! Såg du den figgen? De fick han i luften där. När han twistade till och med. Ja, jäklar! Woo! Schmack, ja, han skriver där. Fan. Intressant, där står det bara en kill på en. På scoreboarden. Udda. Det är jävligt intressant att den här ändå har blivit... Oh, den här banan har blivit uppvotad så mycket som den har blivit. Det är helt sjukt. Vad var det för votes då? Jag tror det var 68 eller någonting. Den ja, borde det ju är få, ganska bra. Den borde ju, ja, men med tanke på att den är... Med tanke på att man har bara chans att vinna i stort sett om man är sniper. Ja. Men då kan man ju tumma ner. Jo, det tror mig. Den kommer rating. Få en stor fet tumme ner. Inte videon såklart. Den borde få en stor fet tumme upp. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Självklart. Videon upp, självklart. Bana ner. Ja.
Nej, för, precis som Halle skriver nu. Det är nog inte meningen att det ska vara så många på den här. Men ändå är den för 30 pers. Oj. Vem är det som kommer elda upp oss nu? Cirkus. Cirkus, vad gör du? Han eldar upp oss här snart. Kan vi skjuta han? Nej, det gick inte att tända det där. Jag försöker skjuta han, det gick inte. Jag försökte tända bensinen, men det gick Hallis, inte. Sorry! Du fick en! Du fick Hallis! Ja. GG. Tack. Tack ska du ha. Och så laddade jag om när jag skulle spränga. Oh, varför? Och så ska jag... Här upp! Jag fick smuggguld! Smuggguld! När han åkte där nere. Jaså, GG. Ja, tack. Haxi för fuck's sake, vad gör du? Han heter så, Haxi för fuck's sake. Ja. Är det softies barn? Är det bara jag eller spånar? Ja, nu spånar det lite. Så fort någon heter FFS, då tror en del att det är mina ungar. Och så många har jag faktiskt inte. Det är 27 stycken är ändå ganska många. Ja. Ja, men det är nog fler som heter FFS. Hörru Daniel i Sundsvall. Någon frågade mig på Instagram varför jag heter Softies FFS när jag egentligen heter Daniel. Ja, det kan man lura på. Alltså, jag heter varken Softies FFS eller Daniel. Cirkus! Åh, gå inte förbi! Jag har inte gjort så mycket annat här än att hålla ut bensin. Trött jag blir. Jag tror inte han behöver göra så mycket mer för att vi ska vinna om jag ska vara helt enig. Nej, men det är väldigt störigt när man spelar själv att någon går förbi och plockar upp det snipegeväret man står på. Liksom. Tycker du om det? Ja, det är tråkigt. Spräng den där som upp och ner där, du. Träffar jag på det sådär? Jag vet inte vart siktet rött. Ja. Ja, då träffar du. Garanterat. Garanterat. Fan, så laddar jag om mitt upp i hela fadderutan också. Ja, det är alltid när man har så här och siktar mitt i huvudet. Det är då man hör bara... Mitt i huvudet! Nu är det någon som puttar på mig här! Karven! Och sen, det hade varit jävlar om folk hade stått stilla för då hade man fått ett snipe i värvar. Varför åker de två jag i samma bil? Jag vet inte, det är helt meningslöst. Spräng bilen! Ja! Fick något! Jag får ingen ammo! Och så laddar jag om igen! Oj! Aj, aj, aj! Där fick han någon i alla fall. Ja, han fick mig. Ett stycke figgen då. Han fick tre! Grejen är att hade de varit smarta här nu, de som gjorde kartan, så hade de gjort det här från båda sidorna. Då hade man åtminstone haft en chans som bilförare. Oj, oj, där ramlade en. Jag tittade faktiskt bakåt ifall det fanns en till, men det gjorde det ju inte. Nej. Det var lite dumt, men fan att han kom över och fick tre pers. Ja, det var när vi fokade lite för mycket där nere, tror jag. Precis när jag flyttade mig för att den där cirkus har stått i vägen och tagit min namn. Men, vart är du? Jag tror han fick punka precis här. Och så laddade jag om igen! Alltid när de upp och ner! Oj, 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 vad hände där? Han har punka. Där nere. Är det någon under oss och tutar eller? Det är ju så sjukt svårt att... Men de har överlevt länge. De kör länge. Inte så ofta, det är därför. Nej, de står still rätt mycket här. Ja, jag ser det. Nu de är det någon som... Ja, men för fuck's sake. Var inte meningslös med ditt liv. Gå härifrån. Ja, men sånt där ute. När de ställer sig mitt framför gamen så man inte ser någonting, då blir jag förbannad. Ja, det är lite det är ju bara för att förstöra ju. Där, ja, Karven. Bra där. Jag vet inte varför de står still. Det är ju helt jävla... För mig står Softies bara still. Ja, men nej, men de som kör bilar. Jag kollade det är tre, fyra personer som kör bilar som... Jaha, alla bilar typ unka. Har de unka? Ja då! Åh, jävlar! Där kom Rurfors och flög förbi mitt i explosionen. Ja, det gjorde han faktiskt. Det såg lite coolt ut. Jag vet inte vart som är fram och vart som är bak här. Vänta, varför ligger det vapen där borta? Ser ni där på minimappen? Ja, det ligger någon sniper vid... Ja! Vart då? Jag vet inte, mot bilarna. Den ser inte jag. Gör du inte? Nej. Jag såg den förut när jag åkte över loopen. Jag tror den är där någonstans. Och så är någon framför mig. Ja, det är Spooky Baby. Ja, jag såg det. Framför Whippet.
Ja, han tycker det är roligt. Han är ju tydligen ny så vis. Han tycker det ska ju förstöra lite. Softis, du har en jävla pipa i nacken. Jag kommer inte arbeta. Men vart kan den vara? Kan vi ta den på kan vi hoppa sätt? Ner och kan vi fallskärma ner och gå bort och slå dem? Nej, vi har ingen fallskärm. Men jag tänkte när vi är bilarna. När vi kör bilarna. Åh jävlar, han har gått ut här. Jag ser han inte. Eller jo, jag ser han, men... Det känns som att jag har träffat han flera gånger nu. Jag fick en träff på han. Ja, men jag fick också träff på han förut, men... Aj, där försvann han bakom. Där. Ta in. Noga. Nice! Assisted fick jag. Very, very nice! Det är två kvar. Frågan är vart de... Ah, nu tar jag gå ut tiden ut! Tiden går ut. Då måste vi vinna den här, va? Ja. Tänk om vi hade förlorat den här. Det hade varit pinsamt. Fy fan. Men jäklar, vi måste ju få bra med cash och... 5 kills på karpen. Vi borde ju få bra med cash av det här. Hur många fick jag? Fick jag? 4. Okej. Okay. Hur många fick 4 jag? 4 kills? Ja, bara en sån sak. Det var GK. What? Men är vi inte slut nu? Nej, men vi kommer ju dö nu och så kommer det bli slut. Fick du 4 kills den rundan? Ja. What? Det är lite så. Det är lite så jag arbetar. Skapligt. Ja. Ska vi backa faktiskt fram nu? Kan vi inte backa fram nu? Men det går ju inte att komma igenom loopen bakåt. Nej. Ska jag åka in först och dö nu och tacka för mig idag kanske? Ja, för jag tänker inte åka in först den här gången. Det finns ett snipe i värld. Precis. Jag fick sms här nyss om att det finns paj om jag vill ha. Och dra åt helvete paj, det är som är så gott. Ja. Varför är det ett? Ja, men det är det vi snackar om. Du, men vart är den? De ska titta på något annat. Kom igen, kör över och döda dem nu. Den måste vara uppe i luften någonstans, för den är inte på marken där. Nej, den är nog uppe i luften. Jag undrar om man kan hoppa ur. Hoppa ur loopen och få den. Ja, kanske. Det fanns bilar på andra sidan också. Typ. Men hur fan får man det där i världen? Men det går inte att plocka upp gevär med bilen. Jag vet inte, jag ska testa. Ja, jag gjorde precis det. Som kollar på mig. Jag såg ingen gevär. För det hade ju underlätt om vi kunde skjuta dem där borta. Men du, är den, ja, är den på? Nej, det är den inte. Jag tänkte... Uppe på? Nej, den är ju inte det. Den är i luften. Oj, någonstans. Det har varit jag tagen i luften. Oj. Ja. Ja, den måste vara i luften för det finns ingenting där. Grejen, jag ser den inte i luften heller. Liksom. Jag ska testa en gång till. Nej, jag gjorde inte det heller. Nu är de 13 i sitt lag helt plötsligt. Åh, jävlar vad de skjuter på mig i luften. Åh. Det kom in en till där av någon anledning. Nu fick jag punka. Åh, där flög en skärm av. Det är en humpy-bumpy här i min bil. Åker ni två i samma? Jag vet inte varför han är i min bil dock. Eller hur han hamnar i min bil. Åh, jävlar! Kolla mitt liv! Oh my gosh! Är det? Oj, jag ser. Kan jag äta på något sätt här, eller? Det kan du. Du kan dra body armor också. Body armor. Bam! Snacks. Nu vill han att du ska åka med. Ja, det finns ingen mening med det riktigt, dessvärre. Nej. Nej, inte direkt. Humpy Bumpy, ta en egen bil! Han har ju en egen bil. Ja, men... Ja, jo. Men jag menar, han... Det är ni två mot världen. Jag stod och väntade där. Är det vi två mot världen? Ja, ni två mot 13. Nu kör vi YOLO. YOLO. Jag ville ju ha det i vädret som låg där, men det fick jag ja, inte. Ja, det hade varit intressant att veta vart det var någonstans. Där dog jag. I bilen och så var du död. Oh, shit. Ja, vi måste ju se hur mycket vi får. Alltså, de måste ju få mer eftersom de vinner. Men vi har ju ändå vunnit 3-2 runder. Ja, det är jävla udda banan måste jag säga. Det blir en fet tumme ner på den här banan bara för att enbart av den anledningen att det är... Oj. Ja, den var ju väldigt OP för ena sidan. Där är ju väret! Vart är den? Där är över bilen! Alltså, var den i luften? Ja, mitt i luften var den. Jag såg den inte. Jag ser den inte på min skärm. Nej, inte jag heller. Men ni ser bilen, eller? Ja. Ja. Snett uppifrån. Nej, snett från sidan typ. 26 000 fick jag.
9000 RP. Ja, det var helt okej ändå. Rank up! Det var helt okej ändå. gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera, kika in grabbarnas kanaler. Så syns vi i morgon i ett helt nytt avsnitt. Och som alltid så har jag min lilla logo här på skärmen som man kan klicka på och prenumerera på kanalen. Vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då!